Skal jeg ha nu, altså? Ja, ja. Dag-Otto och Flink, Kungliga Svenska Postverket. Det är en fruktansvärt viktig position kan man säga i samhället som man har. Man ska ju leverera som det är populärt heter då. Och det gör jag med den äran, kanske inte alltid på ett ställe, men vem kan hålla reda på sånt? Det är ju svårigheter. Sen har jag fått en ny hobby. Jag har många hobbysar. Jag härmar fisk. Och lite annat sånt, det finns mycket skoja saker. Skämma höns, spöka för höns tycker jag är ganska roligt. Men nu har jag fått en hobby och det är cowboysare. Ja, cowboysare. Vilda väst. Vilda västern. Typ så här då. This town ain't big enough for two of us. Ni hör ju. Det är fruktansvärt bra. Och det blir mycket sånt Vilda Västern i sommar ska jag säga. För jag tycker att man ska... Vi har alldeles för lite Vilda Västern i själva Sverige. Jag tycker det skulle varit lite mer Vilda Västern. Lite sånt. A man gonna do what a man gonna do. Ja, ska man ju egentligen ha pickadoller här då va? Det har jag inte fått än. Kanske inte få heller. De sa att det smäller fruktansvärt med såna pickadoll-grejer. Så. Men det tycker jag nu också att man borde... Nej. Hungrig känner jag. Kan jag äta lite som Vilda Västern. Bönor äter jag inte. Åh, vad det händer saker i magen då.